Det här är Agda. Jag ska prata om min käraste Bertil. Han är min käraste. Och jag tycker om honom jättemycket. Men jag undrar om du gör det. För då jag tycker inte om dig längre. Så han är min. Åh, jag tycker om honom mest av alla. Det får du göra. För han är min. Det här är ingen kontakt med någon som du trodde det. Att jag letar efter någon som heter Bertil. Eller jag pratar om min käraste Bertil. Hej. Jag heter Gunvald. Gunhild menar jag. Jag ska prata om. Oj. Ja. Förlåt för det. Jag tänker på min make Sven. Ja. Han är underbar. Jag älskar honom med hela mitt hjärta. Men ibland tror jag inte han förstår hur mycket jag älskar honom. Han är i alla fall mitt allt. Han kommer alltid vara det. Oavsett vad han tänker och tycker. För han har alltid en liten plats i mitt hjärta.